Fast jag bara klämmer dit lite på snisken. Jag vill se hur det blir. Nej, men jag kommer fram till att det blir ganska snyggt när det blir både och blandat. Både gull och inte. Nej, jag tror att jag vill ha någonting här också och sen någonting där uppe. Så, nu har jag tittat och så vänder jag på den igen. Så lätt att de trasslar in sig i varandra. Man måste vara jätteförsiktig och framförallt torr. Men det är jag faktiskt nu. Men jag tycker nu när jag har sett att det griper emellan att det faktiskt är ännu snyggare. Det behöver inte vara precis hela vägen. Utan det var ganska snyggt när man sätter vitt bakom. Så att det inte blir guld alltihopa. Tycker jag. Där kan jag sätta den. Igen. Så. Nu ska den få torka.